Då var det dags igen. Ännu ett försök att slå PB i abborre framförallt. Det är fortfarande, nu börjar det dra upp sig mot, vad kan det vara? Det är slutet på mars nu i alla fall och det är riktigt skön vårdag, ganska blåsigt. Jag kunde inte sitta där jag hade tänkt sitta. Men jag har valt ett ställe där det är gött i lä, så hoppas jag att här kan komma någonting här också. Sen är det ju så i de här dammarna att man kan ju få PB i princip alla arter. Eller jag kan det i alla fall. Så jag tog ju PB på abborre för drygt månad sedan faktiskt. 2,2 kilo. Sen har jag varit här 6 gånger till eller 7 kanske. Utan att få någonting. Jag har lyckats filma några när de har simmat förbi och så. Men det har varit segt. Sist jag var här så hade jag ingenting. Men när jag kom hem och tittade på kameran som jag hade ute på mäskplatsen så var där abborre inne. Men det var ganska sent på kvällen. Det var precis när det nästan var för mörkt för att filma. Så att de verkar ha lite aktivitet där. Samtidigt som jag hade det så fick Nils en abborre. Men då var det i princip mörkt. Så att det är kanske så. Man ska fiska in i mörkret för att utnyttja hela dagen. Men idag sitter jag då i damm 4 istället för damm 5. Där var rätt mycket folk i damm 5. Kom visst upp en stor abborre på 2,2 igår också. Vet inte om det var samma som jag fick för en månad sedan. Kan det ha varit. Även i denna dammen är det ju mjuk botten. Och vi får väl se om det händer någonting här. Precis skickat ut första kastet med båda spöna. Så jag har lagt ett på 60 meter och ett på 50 meter. Lite isär sådär. Det ena mäskar med mäsk. Det är mitt vänstra spö här. Har jag mäskat med jord och lite mäsk. Och faktiskt lite jokers i det. Och det högra där har jag bara lite klippt mask och lite maggot i feedern. Ingenting annat. Och jag har bara gjort ett kast där. På den här platsen med mäsk i så har jag i alla fall gjort 5 eller 6 kast. Och tömt feedern liksom. Mycket vårtecken i luften idag. Tranor som flyger förbi. Fortfarande. Det har kommit nu en hel månad tranor här. Och lite flugor och andra insekter som har vaknat till liv faktiskt. Lärkorna sjunger. Ja, det är speciellt. Även om fisket är trögt så här på våren så är det speciellt att komma ut. Så. Det har gått 50 minuter sedan jag kastade ut. Så nu ska jag kasta om det vänstra spöet här. Med det med mäsk. Får vi se om det är någon som har rört grejerna där ute. Kolla. Utsugen maggot. Antingen har det varit kräftor där eller så har det varit fisk. Testar en gång till med 2 röda maggot som jag körde med. Och så sätter jag tiden lite kortare denna gång. Jag kanske kör en halvtimme. Så händer samma sak igen så kommer jag byta ner mig till en 18-krok. Bara för att se vad som händer. Nu har jag en 14-krok. Linan är klipsad. Landmärke på andra sidan är taget. Där klipsar det i. Perfekt. Så sätter jag en timer här nu. Sätter jag 30 minuter då. Så
Får vi se om det händer något på 30 minuter. Är maggoten tuggad en gång till, då blir det en mindre krok och en singel maggot. Lite längre tafs också. Så får vi se om det hjälper. Det är en hel del kräftor här i dammarna också, så det kan ju vara kräftor som har varit där och härjat också. Undrar om det är en napp eller vad. Fogkrokar. Om det är kanske en buske precis där, annars hade jag sänkt ner spötopparna ännu mer. Kanske kan sänka dem lite grann då. Annars är jag rädd att linan fastnar där i busken. Där var det minsann napp. Det var ett riktigt napp, så att men jag missade. Så nu ska jag byta ner till tunnare grejer och se om det kan göra skillnad. Säkert mört som är där och drar. Ni ser det är liksom bara en sån skinnbit, och jag tycker det brukar det ofta vara när det är mörta. Vi får se om jag har rätt eller om kräftorna har förmågan att göra det också. Det vet jag inte, för jag får lite erfarenhet av kräftorna här, eftersom jag inte har fiskat där så jättemycket. Och jag har förberett hemma. Tafsar. Fluorkarbon 0,18 lina. Jag tror inte att linan spelar så stor roll. Så 18 krok på det. Jag hoppas i alla fall inte det. Men jag tycker också att skulle jag fiska med tunn lina så långt ut, så är risken för trassel onödigt stor. 1 meter lång tafs. 18 krok där. Det här med att förbereda tafsar och sånt hemma, det sparar in mycket. Idag hade det inte varit någon problem att sitta här och knyta när det är fint väder och här är vindstilla här där jag sitter. Men regnar det eller blåser mycket så är det pilligt och jobbigt att hålla på med. Så att det kan löna sig att förbereda sånt hemma. Sen mäsket har jag som sagt blandat lite Sensas mörtmäsk, Sensas Gardon, och så har jag i, ja ni ser, där ligger en och annan pink i här, men det är inte många. Jag räknar med att det kanske kommer ut 1 eller 2 pinkis per gång. Och sen har jag i lite jokers också för en gångs skull, som jag hade det tillgängligt. Så, nu ska vi se här. En maggot, lite längre tafs. Ser spöttoppen böjs där, det var för jag sänkte inte linan riktigt, så nu kom det en liten vindpust, blir det som ett segel där. Så jag faktiskt gå fram och sänka topparna lite grann. Så hoppas jag att jag inte fastnar i de jäkla pinnarna där sen. Nej, jag ska kasta om det andra också faktiskt. Maggoten borta på det med. Är det kräftorna som är där ute, tror jag? Kan ju vara så att när jag
håller på med kameran och sånt så missar jag att det nappar. Ja. Ni ser den är tuggad igen. Så då kör vi 30 minuter till här. Om det inte händer något dessförinnan. En fisk. Inget stort, men det är en fisk. Skulle gissa på en liten mört. Kolla. Ja, då var det väl mörtar som var där och drog innan som jag tänkte när maggoten var tuggad. Det är kul, det händer något. Att klipsa linan hjälper mig att kasta exakt lika långt varje gång och att ta ett landmärke på andra sidan hjälper mig att hamna rätt i sidled. Att få feedern att landa på samma fläck varje kast, jag tycker det är A och O för ett lyckat feederfiske. Fisk igen. Kom snabbt efter nedslag det nappet. Lite bättre fisk denna gången. Så jag tror inte den väger högst ett hekto. Allra högst, jag tror inte den är så stor. Den förra var ju inte mer än på 30 gram. $50 gram mört. Lite mer kanske. Då får vi hoppas att det kommer några till då. Det är nog som det blåser i linan där. Det är därför man skulle ha haft den lite lägre. Jag ska se om vi kan fixa ner dem ännu lägre. Att ha mycket lina mellan vattenytan och spötoppen gör att vinden lättare får tag i linan och ger falska napp. När jag satte upp prylarna så trodde jag att jag satt skyddat där jag satt. Men det kom emellanåt kastvindar som drog i linan. Jag vågade inte heller sänka spötopparna för mycket eftersom det fanns grenar längs kanten som jag var rädd att fastna i. Nästa gång jag lyfte spöet så satt den där. Men det var återigen en mört. Fisk. Ännu en mört. Fet mört. Under våren när vattnet är kallt kan det emellanåt bli lång väntan mellan nappen. Och när det väl nappar så är det inte säkert att man lyckas kroka fisken. Här hade jag precis en liten dragning här i vänsterspöet där jag har en 18-krok. Se om det blir något mer. Det var bara en liten dragning men det var klart napp. Jag hade precis stängt av kameran alltså. Men vi krokar och ser. Nej, det blev inte där. Ja, ni ser maggoten eller pinkisarna är tuggade. Jag ska pröva med en pinky bara.
fisk här också. Tyckte det var, men den toppen är lite kraftigare så det syns inte. Jag tyckte det såg ut som det kunde vara, men jag får kolla på videon sen om det var. Jag har haft rensad krok där ett par gånger så. Det är mörtarna som har vaknat till liv helt enkelt. Som är där och käkar. Feta och fina. Klockan är 5:05 nu. Och fiskat i 4 timmar ungefär. Fått 4 mörtar. De har blivit större och större. Varje mört har blivit lite större. Jag har fått 3 på spöet där jag har mäsk och fått 1 på det spöet där jag bara har mäskat med klippt mask och maggot. Men det är kraftigare topp på det spöet där med mask och maggot så att jag har ju haft upp det några gånger när det har varit, när maggoten har varit borta så jag gissar att jag har missat en hel del napp på det spöet på grund av att jag inte har sett det helt enkelt. Och på det andra har jag missat några napp. Möjligt hade man kört bara det vänstra spöet här och koncentrerat sig 100% på det. Inget filmande, inget annat spö, sånt. Bara kört det. Så hade man nog kunnat få ihop ett gäng mörtar, kanske 10-15 stycken. Skulle jag tro. Men nu försöker jag ju fånga PB i abborre så då blir det så här att småfisken får stå på undantag liksom. Jag missade den fan på mig. Tydligt napp där ju. Ja, missade nappet på vänsterspöet där. Jag fick den på högerspöet. Det är en liten mört detta också. Ändå kul att mörtarna har vaknat till liv här. Efter en lång och seg vinter. Är det vinden eller är det virvlar ju runt såna jävla snorvindar här. Jag var tvungen att testa. Då var det nog vinden, men det är lurigt. Skulle satt mig så jag fick ner spötopparna ända till vattenytan. Och då hamnar jag lite på kanten här. Alltså. Jag bryr mig inte om det. Jag får köra så här så får det duga. Ja, jag har tänkt på det ett tag, men det hugger inte så där jättetätt även om jag har fått några stycken här. Så hugger inte tätt så det är svårt att veta när man ska göra byte och sånt. Men nu missar jag ännu ett napp här. Så nu har jag kortat ner tafsen från 1 meter till cirka 60 centimeter. Så får vi se om jag ser nappen tydligare nu. Jag har haft flera stycken när jag har vevat upp så har betet varit söndertuggat. Så nu hoppas jag ska se nappen tidigare. På så sätt på fisk. Fick jag på något
som ändå känns lite bättre. Inget PB, men jag ska vara om det är snorgärs i så fall. Men hyfsad mört skulle jag tro. Det nappar av. Det var ju retligt. Det var ju riktigt retligt. Klockan är snart 6:30 och jag tappade ju alldeles nyss en lite bättre mört skulle jag tro att det var. Det var ingen gigant, men det var ändå en hygglig fisk. På några hektar skulle jag tro. Såg aldrig den. Den släppte där ute när jag vevade in den. Men det var troligtvis för jag var lite uppmärksam när jag gick och startade kameran och sånt. Så hade jag inte full kontroll på drillningen. Rejält kallt nu om fingrarna så jag funderar på om jag skulle ta vantar också. Mössan har jag åkt på. Temperaturen sjunker ordentligt. Verkar inte som det hjälpte att korta tafsen, för nu har jag haft fisk som har tagit larverna igen, så de är där och petar. Men det är ju så också, jag hoppar ju runt och fixar med kameror och sånt, så det kan ju vara att de nappar precis när jag är iväg på något. Så, lyxmacka kvar och en blåbärssoppa. Nej, är det vinden? Jävlar. Jag lurade av den. Blåser det inte här där jag sitter, men det blåser där ute. Med facit i hand skulle jag tryckt ner spöhållarna längre, men jag tyckte inte det var något problem innan. Jag pallar inte nu. Jag trodde alltid innan att de här jäkla kräftorna, de höll sig här nära land. Så om man fiskar långt ut som jag gör idag, 50 meter med detta spöet, så trodde jag man skulle vara fri från dem, men de verkar som sagt finnas överallt här. Frågan är om man inte är en kräfta på detta också. Ännu en kräfta. De har trasslat in sig i linan. Jävla odjur. Vad ska de där ute och göra? Så, det var bara att sätta på en lampa, för där var man det sista mörkerseendet. Men det börjar redan bli för svårt att se topparna. Så att jag tar helt enkelt och ger mig nu. Klockan är 7:15 snart. Så det blir några timmar. Men här på slutet har det inte hänt i princip någonting. Jag fick kräftorna, sen efter dem så har det inte varit någonting. Och kräftor vill man ju inte ha nu. Så det var det sista. Vi får se om där hänger nog en kräfta till. Ja. Så det är väl det enda jag kan lyckas få nu när det är mörkt. Ja, medan jag vevar in det här så tackar jag så mycket för att ni har tittat, och
Nu kanske ni vill titta på någon av mina gamla filmer medan ni väntar på nästa nya. Så glöm inte att prenumerera och så kollar ni vidare på någon av de här. Ha det bra, hej!